Ja, tjena! Välkomna till en ny video. I dagens video är det en ny husbilssemester 2021 edition. Arons familj är inte med idag, men de kommer snart. Och nu är vi i Salamajärven nationalpark och vi ska fara trän. Let's go! Nu har vi snart varit 3 kilometer. Och ja, alltså det här är typ det landskapet man får ganska mycket. Det är såna här, vad heter det, djävulsåkrar tror jag. Okej, så vi har varit dryga 12 kilometer nu. Och vi tar en sån här proteinbar, not sponsored idag, men det är himla gott, så om ni vill sponsor så är de bara till sponsor. Ja, vi kom in i nationalparken, så såg vi en raka här. Och så såg vi potentialen av kontet, och så hittade vi Luca chokladpudding. Chokladpudding, det är riktigt blått. Nej, men det här är största flata ytan jag har sett den här nationalparken. Men det är ganska fint. Men då fortsätter vi på vandringen. Vi har varit 1:46. Det är under en timme kvar, kanske bara 44 minuter. Vad säger du om det? Ja, det är en skoj. Ja, sen blir det frestelse. Oj, oj, oj. Så vi har varit och tränat nu. Vi har varit 2:22 och dryga 17 kilometer. Och nu ska vi fara och sim här. Och, ja, det blir nog riktigt nice. Och sen drar vi vidare mot nästa ställe. Alltså this dude tyckte det var kallt när det var 23 grader eller 24, jag vet inte hur varmt det var. Jo, det var nog så varmt alltså. Och så det var djupt och fint. Det var nog varmt och riktigt uppfriskande. Men det var på riktigt inte kallt. Nej, men det var skönt. Det var skönt. Klockan är lite över 7 nu och vi ska börja fara mot ett nytt campingställe. Vi vet inte riktigt vart vi ska fara, men vi ska skicka ut Aron och prata med deras familj. Ska vi försöka vara på samma ställe imorgon så vi kan fara och göra någonting. Och här händer någonting, jag vet inte vad. No, Ninjago. Så du var i det föreställning? Kanske lite. Och vi har kommit fram till vår campingplats för den första natten och det är nog ganska fint här. Arons familj kommer komma hit senare ikväll. Hej! Och välkomna ska till en snabb kurs här i grillning. Först, kolla på vår magnifika utsikt här på denna fina campplats. Men det viktiga när man grillar är att man har bra virke. Så här har vi lite torra pinnar, så har vi papper och så har vi några mindre virke och några större virke. Men vi sätter igång här lite och så visar vi hur man gör. Okej, då tänder vi på. Okej, första försöket. Grillmaster. Kat. Så när vi staplar fint här och så bara tänder man på. Perfekt, så försöker man få flera ställen. Så kastar man in den själv dit. Och så låter man det bara brinna liksom. Perfekt, alltså det brinner så fint. Här får ni steg 2. och sen bara fortsätter man lägga på mer och mer. Nu ska jag kasta förbi det huset. Okej. Och ja, Aron har kommit hit, by the way. Ja, wow. Då ska vi börja få vidare mot Haapajärvi. Let's go. Nu är vi på löpträning här på någon sån här idrottsplan. Vi springer några gånger tusen, jag vet inte riktigt hur många vi ska springa, men vi har sprungit 3 just nu. Nu har vi tränat färdigt här. As we reconvene the internationals in the springtime. Well, there's a long ball through and Joe. Oh my, an insane goal! I've just seen the most insane goal I have ever seen on a football pitch. Incredible, incredible, Zlatan Ibrahimovic. World class. Amen. Oj, ribba ut! Ribba ut! Okej, så efter de där 7 gånger 1000 för mig, 8 gånger 1000 var, då ska vi hoppa i. Och vi gör en YOLO här, Aron, du hoppar i först. Men hoppa bara, jag fryser. Om en sten där så säg till. Nej, jag kan nog kula. Hur djupt är det?
före. Okej, så inte jättedjupt, så jag är lite osäker, men jag tänkte nu göra ett dödshopp i alla fall, så får vi se hur det går. Jag får i tid. Jag glömde lägga ihop mig till en boll. Vatten kom så snabbt. Det var lite bättre. Men det är nog varmt här. I alla fall är det inte kallt. Hej då! Okej, så Aron ska hoppa längd upp. Platsen är färdiga, kör! Hur kändes det? Ganska bra. Okej, vi får längd upp. Ett längd hopp till. Yes. Fast man dyker med fötterna för dig. Japp, let's go. Det ser så himla bra ut. Vad coolt! Det var riktigt coolt. Oj, jag måste ju jävla. Okej. Vänta. Okej, nu kommer Aron sista gången. Där var det nog rak. Trickshot time. Så nu har vi kommit till Ala Salmi här. Vi ska köra på en färja. Det här är alltså då Uleträsk. Och jag ska fara till Arons husbil nu. Ett, två. Vi har 3 sekunder som regel. Ett, två, två, tre. Nej! Jag måste räkna snabbare. Jag räknar nog för långsamt. Och här stannar vi för i natt. Suomasalmi. Så klockan är ungefär 10:30. Så det blir lite sen middag här, men jag ska äta lite. Och sen ska vi fara och kasta frisbeegolf. Okej, en putt här. Okej, Aron ska försöka hole in one. Det får han. Ja. Skicka ni mellan träd. Nej. Så där nära vattnet var jag, varenda stenen där. Wow, vad det var häftigt. Nu ska vi ut och gå i Hossa. Så jag ser det ungefär ut. Wow. Alltså, se på det här. Det här är nog himla fint. Vi går typ en 10 km rundo nu och sen ska vi typ springa kanske 12, 13, 14 km tillbaks till vår camping som vi inte vet vad det är nu, men vi kan se om vi hittar kanske. Det kan vara mycket fisk, men några bär är det inte. Nej, inga bär här i skogen. Alltså, vyerna blir ju bara bättre och bättre. Alltså, se på det här. Och sedan där ser vi han där hängbron. Jag vet inte om ni ser, men där är den i alla fall. Nu ska vi fortsätta på färden. Vi har farit 2 kilometer på 34 minuter, så här blir vi lite filmas, kan man ju lugnt säga. Och vi har inte så bråttom. Nu har vi kommit till hängbron här. Det är lite ostadigt, men det är så himla fint. Vi ska gå igen 8, så vi får gå över den här en gång till. Vi går runt där, så kommer vi dit igen, så måste vi gå över här. För att sen gå dit. Oj, vad det är ostadigt. Vem var det som hoppade där? Nej, sluta! Köp in mig, det är på 110 euro, jag köpte 106. Vad det får vi prata aktiemarknaden då du lagar in det här. Jag tänkte det ska vara tyst och sådär fridfullt. Jo, men det är ju roligare att jag hör våra analyser av... Ja, Arna investerade i Airbnb och gick inte så bra. Jag har nog lagat in några dåliga företag jag, men jag är kanske lite på minus just nu. Men jag lagade in i januari, okej, okay, och om man lägger i tech stocks i januari så det var inte så bra. Eller sådär growth, men...
Så jag la ju exakt på alla appar som högst så la jag in. Jep, alltså, ja. Men här som vår grupp där av aktieinvesterare. När vi köper då ska du sälja och när vi säljer ska du köpa. Ja, lite tips här. Kanske vi blir en aktiekanal sådär. Ja, så här har vi vår färdkost. Och så har jag lite bröd. Så har de leverkorv. Och så har vi en fin utsikt här. Alltså se på det här, vi stannar på lite matpaus här vid gångbron igen, men se på gångbron, hängbron. Nu kommer vi från andra hållet. Nu kommer vi från andra hållet och nu ska vi få sluta vara det åttan som jag visar här. Och vi har redan varit i, hur länge har vi varit? 2 timmar och 7,86 kilometer, så det har inte gått jättesnabbt, men vi har haft roligt, det har vi haft. Okej, så vi har varit 2:28 nu. Vi tog just en liten paus. Och nu springer vi mot campingen. Så vi ska springa förbi några åsar och sjöar. Så vi hoppas att det blir fint. Här ser vi redan några fina saker. Så vi har kollat på kartan och kommit fram till att all den här vattnet som är här och ännu vidare ditåt går som ihop. Här får som en älv och fortsätter ända dit där vi ska kamp. Så jag har fått såna stora planer på att jag någon så kommer kanoten och fiska här och kampa, men alltså inte blir det förmodligen någon, men jag tycker om att göra sånt och här är riktigt bra möjligheter. Det här är nog en av de finare ställen jag har varit till i Finland kan jag säga. Nu är vi uppe och springer på någon ås här. Som ni ser så är det riktigt fint med tallträd här och här far det brant ner. Så far det brant ner på andra sidan också. Så bara springer man här upp på toppen alltså. Jag kan nog rekommendera hossa till er, ska jag säga. Wow. Okej, Aron, vad har hänt nu? Vi har sprungit fel. Så vad ska vi göra nu? Vi bara gitar rakt igenom här. Yes. Så ser ut som orangea prickar här, så jag tror vi följer det. Let's go! Okej, så nu vet vi var vi är. Problemet är att vi är på fel sida av den här sjön och nu filmar jag jättebra. Och vi vet inte om det finns en bro eller det finns absolut ingen bro vet vi faktiskt. Men vi vet inte hur torrt det är eller hur vått det är. Om vi behöver simma över någon, men vi tänker att vi bara köper det liksom. Det är som bara, det går som det går liksom. Lite våt om fötterna gör väl ingenting. Ja, vi kan ju hoppas att det är lite mindre vatten än vad det är här. För då kan vi nog bli lite våt om fötterna kanske. Okej, så jag tror definitivt det var en bättre idé att föra över det här istället för det där jag visade tidigare. Ja, vi hittar stigen. Let's go! Okej, då har vi sprungit färdigt. Aron, hur länge fick du? Du hade bara löpdelen här på din klocka. 2:22:22. Och ska vi se... Totalt. Och totalt 4:44:44 och typ 27 kilometer. Hoho! Halva löpning, halva. Halva löpning, halva gång. Yes. Ja. Nu ska vi nog varma ner lite, det var redig länk. Så efter det var vi och bara bastu, nu ska vi äta lite kyckling. Och då var maten färdig. Ser nog riktigt gott ut. Okej, så Ivar här. De hade inte någon större kärl så han behöver blanda den här. Plus ännu lika mycket till. Men då kom vi till undsättningen med den här, så häll hit bara. Och så lägger vi den andra så går det. Så behöver vi inte blanda två gånger. Ja, campinglivet, ja. Okej, Ivar. Hur länge har du blandat nu? Läng. Ja. Nu är det snart ett dags. Bra jobbat. Jag är riktigt crunch. ASMR. Nu har jag ristat någon satisfying. Så det är en ny dag här. Vi ska få ut och träna och det är nog lite synd att vi får faktiskt den här veckan. För det har varit sådär 25-30 grader nästan den här sommaren hittills och nu kommer vi. Så har vi 13 grader och regn, men vi ska göra bästa av det så får vi ut på en liten tur här igen i Hossa nationalpark. Så där. Vi hittar en stol här. Vi ska ta av jackorna. Jag kan visa upp en liten karta här var vi är just nu. Och ja, vi ska fara runt en sjö. Så det blir riktigt nice. Vi har lämnat de andra bakom oss. Jag vet inte riktigt vart de far, men
Hit ska vi. För då är man fri. Min camelback håller på att dö i så går det så bra. Nu får vi vidare. Nu ska vi se hur våt telefonen blir nu. Nej, det var så farligt. Okej, så vi var 23 och 22,80 kilometer och hjärtbelastningen var 229, så han var nog ganska rädd i länk och jag känner nog av benen från igår, men nu ska vi äta här och sen ska vi börja vidare mot Kuusamo och Rukka.